Tjabba, tjena, hallå. Hur är läget på er? Ja, det låter bra att det gick bra med. Nu ska vi ut i trädgårdslandet. Eller ja, trädgårdslandet. Vi ska till rabarber. Vi ska ta rätt på lite rabarber. Och sen ska jag göra en stor tumme upp till anläggare här. Jag måste nya till det här. Fruktansvärt snyggt här. Ska sägas. Rabarber här så blir det väl läder också. Och när vi är ändå här ute så tar vi och skalar det här. Vi får bort det här skalet. Rabarberna med. Så, nu ska vi ta hackan här, eller hacke. Vi ska i halvstora bitar som det här. Och så ska jag ner i en gryta. Och varför vi ska ner dem i grytan, det är för att vi ska svätta av dem lite, eller koka av dem lite. Det blir liksom som när en förväller svamp lite grann. Det är för att få ut vätskan. För som sagt, det här ska ju bli en rabarberkaka. Och då ska det ju in i ugnen. Och när det är väldigt mycket vatten i rabarber så blir det väldigt slabbig kaka utåt. Och det är inte riktigt bra. Plus att den får bort lite utav syran i rabarbera. Och genom att de är lite halvstora också, så lite utav väskan. Så det är lättare att få ett jämnare resultat. Då har vi hackat ner dem här. Vi har en kvar, men det är ingen fara, för min sambo ska göra rabarbersaft, så att den kommer gå till er, så inget går spill då. Så det är tre stycken stora rabarber. Då hade vi den på spisen. Och sen drar vi på plattan på full effekt, och sen så låter vi det få sjuda. Så, nu har det ju börjat att komma igång här. Och den får ju dra ner värmen lite grann, och sen så får den ju vara med och vara igång och röra så inte bränner fast det, och så får vi sänka värmen. Men när det börjar liksom komma igång och släppa vatten här, så det ska ju inte bli en vad heter det, kräm utav det, utan vi ska försöka behålla det här. Det är bara vi ska försöka få ut lite vatten utav det. Och det tar en liten stund, men den får hålla lite koll på det. Men det är ju, annars är det här väldigt lätt satt att få rabarberkräm. Sen då ska vi ju ha form här, lägger rabarber i här. Sen uppe på det så har vi, ska vi göra ett skal, kan vi säga det. Och då är det havregryn, strösocker och en helskotta massa margarin, eller lite margarinsmör. Och sen ska vi ha, vi ska ha lite kanel både i uppe på rabarbern, och så ska vi ha lite kanel uppe på det här skalet som vi gör. Och vi kör ju med traditionellt. Så med fördel kan ni lägga den här i en gryta och smälta den här. Och det är ju ett halvt paket ungefär. Men när vi väntar på rabarber ska i där, så kan vi börja med det här. Som sagt, ett halvt paket utav den här vanliga modellen. Kan vi börja smälta ner, det behöver inte vara genomsmält.
Men det bör vara bordformen. Det är upp till var och en. Sen har vi ju kokat ner det här lite grann. Det är lite krämaktigt, men det är fortfarande bitar som ni ser. Då skickar vi det i formen. Ut och bränna fingrar också. Så. Sprider vi ut det här. I botten så här. Och då har vi ju reducerat ganska väl. För hade vi ju spridit ut det här, då hade vi varit här uppe om det hade varit inte nedkokt. Och det här gör att det här kommer bli en väldigt god kock. Så. Ja, då börjar vi med strösocker. Rejält. Då har vi två. Dryck två deciliter mat. Den blandas lite så det hjälper till. Spridas sockret. Nej, jag trodde väl det. Ni tyckte att jag skulle ha i lite mer socker, jag förstod det. Kör vi tre deciliter. Så. Bara smaka det. Det blir nog bra. Tar vi börjar med den här toppingen här. Så lite med havregryn. Nu var det fiber havregryn, men det kvittar. Börjar så med 3 dl havregryn och 2 dl socker. Så tar vi häver i smöret. Det var för lost. Jag ska reda på lite mer. Tar vi en nypa socker till, tror jag. Typ en halv deciliter. Just som så här, nu är det lite mer fett i här, men det måste vara fett. Mycket fett och mycket socker måste det vara. Tar vi häva på det här uppe på här. Och det är ju en sån där krydda som en del tycker om det och en del tycker inte om det. Det är ju frivilligt. Men det gör gött till den här kakan, kan jag säga. Så, och det är hela
bra. Beroende på vad man vill ha, men 2-3 teskedar uppepå toppingen. Det är upp till vad du vill. Samma med socker och det med fett. Men jag föredrar sånt som är sött och inte kalorisnålt. Men det här ser väl gott ut, va? Det var säger ni? Gött folk. Nu gör vi som så att vi kastar in det här i ugnen. På 225 grader. Så där ska vi titta till hur det står till med kakan här. Så bara släppa ut lite värmeånga. Sola bra ute där. En får inte sticka in fingrar i värmeelementen. Det blir inte bra. Där. Gott folk. Nu har det stått inne i cirka 40 minuter. Så nu är det klart. Då har vi den här ugnen. Nu ska vi inte bränna fingrar av oss. Så vi tar pillan. Grytlappen. På en gång kan vi se att det blir inte riktigt som det var tänkt. Toppingen kokade ner i soppan. Ah, ja, whatever. Det var meningen att den här skulle ha legat kvar uppe på. Kanske lite mer smör. Men så hade vi nog kunnat ha kört med vanligt havregryn och då blir det en helt annan sak. Det är inte första gången vi gör den här. Förra gången så fick jag faktiskt ett crisplager, precis som jag vill ha. Och det är inte alltid det blir som jag har tänkt. Däremot så kan jag säga att den här rabarberkakan är som bäst dagen efter när den har stått i kylskåp och kyla. Då är den riktigt najsig. Men då kan man stå och svarna här. Och sen ska ni få ett smakprov utav min sambo. Kommer det stora avgörandet. Gick det att äta det hela? Ja, och då är det jag som ska vara testkaninen. Oh ja! Det är den första på tiden. Nå, det luktar gott. Det ser nästan ut som karamell här. Det blir det nog när det först delar till ordentligt. Ja. Om ni tycker att jag tar lite så är det för att vi ändå ska äta mat. Japp! Så att det ska bli efterrätt på maten, så att man för att ni ska få så. Mm, du känner fortfarande rabarber. Mm. Den är rätt surlig. Mm. Ja, det är lite som fusion mellan paj och kräm. Mm. Smakar inte alls dumt. Mm, nej, bra. Där ser ni, jag kan också lyckas även om jag misslyckades i köket. Det bjuder jag på. Det här kommer ju att bli jättebra som den här stelen här. Angående fett och socker, det är upp till var och en hur ni vill göra det. Jag är lite mer att det söta hållet, som finns en del som tycker om att rabarber ska vara svinsyliga. Det gillar inte jag. Det skulle väl kunna säga att en kanske ska köra med vanlig havregryn istället för det här fibergrynet. Sen, man kan ta lite vetemjöl också. Det kan man göra, men en kör vanlig havregryn så blir nog resultatet till 10 gånger bättre. Men det var väl allt från bonden, kockbonden i, ja, på ön. Ja, men det vart godkänt. Ni hör, jag klarar det. Tja!